Hej, vi står här hos Netnod och ska prata med Curtis om huruvida man kan stänga av internet i Sverige. Kan man stänga av internet i Sverige? Nej, det är nog väldigt svårt. Skulle man vilja stänga av internet i Sverige av någon anledning? Idag finns väl ingen politisk grund för det. Det finns ingen den regim vi har i Sverige idag så verkar väl osannolikt att man skulle stänga av det. Det är ju framförallt ett politiskt beslut om vi stänger av. Det finns inget drivkraft hos operatörer eller hos marknaden idag på det. Varför skulle man vilja stänga av internet? Jag frågar man mig så vill man väl aldrig det kanske, men det finns ju andra. Det kan finnas andra politiska regimer som gör det, som kan ha det. Det kan finnas i andra länder där det finns andra typer av regimer har man ju stängt av delar av internet eller hela internet. Och under den typen av regimer så kan det finnas intresse av att hindra flöde av information, hindra kommunikation. Samhället är ju väldigt beroende av internet idag i Sverige. Skulle internet påverkas väldigt mycket av om vi skulle förlora vår konnektivitet utomlands? Ja och nej, det beror lite på. Det finns ju, vi är väldigt lyckligt lottade. Vi faktiskt har en ganska robust infrastruktur inom Sverige. Vi har en hel del infrastruktur som krävs för att kunna agera mer eller mindre autonomt från världen. Däremot finns det beroende mellan vissa de samhällstjänster kanske vi har som finns i omvärlden som kan ha sina tjänster placerade i utlandet. Vi ser mer och mer saker som börjar ligga i molnet, som det så bra heter. Det kanske inte alltid vet var det här molnet ligger. Då ligger det verkligen i Sverige eller ligger det i omvärlden. Och det vet vi inte. Eftersom allting ligger i molnet numera så skulle man kunna tänka sig att man skulle vilja filtrera bort de tjänsterna för oss svenskar av olika länningar. Hur sannolikt är det? Ja, det är klart det är ett problem om omvärlden helt plötsligt vill. Det finns länder i omvärlden som vill om Nordsjön vill åsamka Sverige skada. Det är klart det kunde man kunde tänka sig att det kunde påverka Sverige, absolut. Men det är väldigt osannolikt, men det mesta av det här är nog demokratiska västerländska länder där vi har ganska gott förhållande till. Om främmande makt skulle ändå vilja stänga av internet i Sverige, hur många sladdar måste man klippa av för att göra det? För att stänga av internet internt i Sverige så är det väldigt svårt, för det är väldigt robust och väldigt redundant. För att stänga av internet mot omvärlden så skulle man kanske inte, det är också väldigt svårt att stänga av det helt, men man kunde ju begränsa tillgången på kanske genom att skada 10-tal platser. De är däremot väldigt väl skyddade och kanske inte så lätt att hitta eller få tillgång till, men det finns ju möjlighet att göra det, visst. Om svenska myndigheter skulle vilja filtrera bort innehåll så måste ju det ske enligt någon slags lagändring, visst jag. Skulle det finnas några motiv för att göra det? Vi filtrerar internet redan idag med tanke på barnpornografi. Så vi har redan satt någon sorts gräns för det här och visat att det går att göra. Det görs inte via lag däremot, det görs med frivilliga överenskommelser. Men absolut skulle man ju behöva göra en lagändring och reglera vad som kan. Och det är ju visst det är farligt. Jag menar, vi kritiserar ju andra länder för deras filtrering av internet och då kanske vi blir svårare för oss också att kritisera andra länder om man filtrerar det här själv. Men visst skulle det gå att göra. Men det är kanske en lagändring och parlamentariskt stöd. Ja, då tackar vi Curtis för den här diskussionen. Och är ni intresserade av att veta mer om ifall man skulle vilja stänga av internet i Sverige så kan ni komma på vårt seminarium på internetdagen. Åter till studion.